Jag tyckte det var väldigt intressant. Jag tyckte att det var väldigt intressant att lyssna på Siri. Just hur hon satte det så många olika delar i ett sammanhang. Som politiker så kan ju diskussionerna bli väldigt tekniska. Och jag tycker att Siri var skicklig i att sätta det i ett sammanhang helt enkelt. Vad tror du kommer hända till nästa års möte? Vad tror du kommer hända under den tiden? Ja, men jag tror, som jag lyfte där, jag tror ju att man kommer att lyfta det psykosociala stödet ännu mer. Och det behövs, det gör det, ur olika aspekter. Men sen så tror jag också att man kommer att arbeta mer och mer att just det som Siri tog upp, att sätta i ett sammanhang. Vi brukar säga det om just det, sammanhållna vårdkedjor, att kunna samverka med olika delar i samhället. Och det behövs, och det hoppas jag på att vi från olika håll kommer fortsätta med.